Tjena, tjena, välkomna till Fyrst! Var hälsad alla underbara jolekrigare! Idag är det ingen vanlig dag, eller det är en vanlig dag hemma hos Let's Feast, men alltså vi ska göra något episkt idag. Jag ska tillaga en fet saftig köttbit, eller vi ska tillaga, fast vi känner att vi vill inte tillaga det vanliga sättet, för att idag så är det då som sagt ingen vanlig dag. För vad ska vi göra idag, Doris? Vi ska tillaga olika grejer, mat-ish, ätbart i en brödrost. Och då tänker ni genast så kanske som så här: men Christian, ni kan ju inte laga mat i en brödrost. Och då säger jag, jo, det kan vi visst göra. För vi har ju då tidigare haft en serie där vi till exempel lagar mat med en hårfön. Och det var ju ganska bra, måste jag säga. Och därav så känner vi då att vi vill ta den här serien vidare. Och nästa steg blir då att, ja, vi har införskaffat oss en brödrost. Vi ska testa massa galna liksom rätter. Ja, vi har jättemycket saker bakom kameran här som vi då ska testa. Går det att tillaga med en, vad heter det, brödrost? Eller så kommer det bli en flopp och smaka skit. Så det ska vi helt enkelt ta reda på nu. Så vad säger vi nu, Doris? Nu kör vi! Här har vi då själva brödrosten då, köpt endast för detta ändamål. Och det är jättefin. Ja, och det sjuka var det hon i butiken bara: du vet att ni har 2 års garanti om ni sparar kvittot. Jag bara, jag tror inte den kommer överleva så länge tyvärr alltså. Jag tror inte garantin gäller om man har testat att slakta den så som vi kommer då slakta den här. Men att den luktar väldigt ny, den var väldigt fin, måste jag säga. Eller vad säger du då? Jättefin. Och får se hur länge den överlever. Jag hade nästan velat behålla den här, men grejen är så här att vi har en brödrost som går i 4 brödbitar i. Vi är ju rätt många här hemma. Ja, exakt. Men nu är den då inkopplad. Och vad ni än gör, ajolikrigare nu, testa inte det här hemma. För att här inne så är det då ström. Och, oh shit, man ska inte pilla med metall som jag precis låg med i ring. Men i alla fall, det är då ström. Vissa av de här maträtterna som vi då kommer göra kanske läcker ut lite vätska. Och det kanske gör kortslutning, det kanske börjar brinna. Och ja, gör inte det här hemma. Ja, vart har du, om det börjar brinna? Om det börjar brinna så springer vi ditåt. Där har vi nödutgången då, han. Okej. Okay. Ja, men du måste ju ha något att torka med. Eller, släcka med. Vi får ju blåsa på den om den börjar brinna. Okej. Okay. Okej, okay, nu kör vi igång då. Jag tänker som så här, ajolikrigare, att jag pratar alltid för mycket. Jag ber om ursäkt för det, men jag älskar ju att prata så mycket. Så jag tänker att nu tar vi och kör igång. Vad ska vi börja med? Jag har, här har inte vi... Inte den. Nähä? Det är socker i, kommer du bränna? Okej, okay, jag vet vad vi kan börja med. Vi börjar med den här. Vad är det för någonting, Doran? Grillost. Det här är då Eldorado grillost. Doris favorit, Doran älskar. Ja, men herregud, jag måste fixa kameran. Nu vart det ju för högt upp, fan! Så där. Ja, men det här vart bra. Eller vart vi för långt bort nu, Doran? Eller känns det okej? Okay? Jag tror det här känns okej. Okay. Ja, som sagt, vi ska då göra Eldorado grillost här. Jag tänker att alltså, det kommer ju bli mumma. Vi får ta och flytta bort alla grejerna här så att ni ser vad som komma skall. Och jag kan säga så här. Så att ni nu ska kolla hela videon. Vi ska avsluta med att göra den här. Oh, gud, jag vill slå ner ditt ansikte, men jag följer mig. Så gör vi så här, vi tar och öppnar upp grillosten här. Grillosten ser jag genast nu att den är för tjock. Vi måste då med andra ord dela den på 2. Så vi bara tar och skär den rakt över med kniven. Ska vi köra 2 eller ska vi börja med 1 som vi delar på, Doran? Vad säger du? En räcker. Okej. Vilken inställning ska vi ha då? Den här är fullt. Ja, men den här är då flera olika inställningar. Ja, men den är på 6:an. Är det här knappar? Jag har ingen, nej. Jo, det här. Du stoppar det och så blir det här tjock. Ja, där kan man tina och där kan man laga och där kan man, jag vet inte riktigt vad. Jag orkar inte läsa instruktionsboken. Så nu kör vi i med... Oj. Men hallå, den är ju vattnig. Det blir, kommer bli ström. Herregud. Och så tar du på det där när det är fuktigt och det är ström där i. Ja, det var väl inte så smart tänkt kanske. Och kom ihåg nu, testa inte det här hemma. Nu är tiden kommen. Här har vi då en torkad halloumibit. Grillost Eldorado style. Vi tar och stoppar ner den så hoppas vi att det inte börjar brinna. Inte så. Så. Ja. Så. Okej, Doris, du får äran. Varsågod. Oh, herregud. Den har, det är ju high-tech den här ju. Det liksom kommer som galler på sidan om jag följer liksom. Det kommer bli skitbra det här då. Jag tror med det. Uff, det luktar illa. Mm, alltså det är ju som så att när man köper sen nya köksprodukter så kan de lukta plastigt och den här kan som man kanske bränna ur den först. Nej. Ja, skitsamma. Halloumi får extra god smak. Wow! Vad rädd jag var. Ja, den ser ju inte klar ut. Nej. Ska vi köra den en omgång till? Det gör vi. Och jag har även fixat såna här träpinnar för att man absolut man inte ska göra det är att ta metall i den här för det säger bara pang tydligen. Men att träpinnar leder inte ström. Ja, ja, just det. Jag såg i någon video så på Facebook eller något, någon som skulle bara, han var så jävla kartor, bara kolla nu, och så bara, dusch, bara hugga den i kniv. Ja.
exploderar. Och det är ju då, alltså, som jag sa tidigare, det är ju 220 volt liksom. Alltså, det är ju hur mycket ström som helst. Man 800. Jag har ingen 800 watt där den. Men i alla fall, alltså, jag tror det är 220 volt i eluttaget. Så det vill du inte ha i armen, och därav så kör vi då träbestick eller träpinnar. Men nu sitter vi här och väntar tills omgång nummer 2 är klar. Alltså kolla. Ta två stycken såna här pinnar. Alltså ta och spana in hur den ser ut. Ser den inte god ut eller? Jag skulle då säga att den här är färdig. Eller vad säger du då, Dan? Yep. Ska vi ta oss ett smakprov och se om man då kan brödrosta halloumi. Hur luktar? Mm. Inga liksom så här, inga konstiga, vad säger man, lukter? Nej, inga konstiga lukter, nu smakar vi. Okej, okej. Alltså det här gick ju sjukt bra. Det här varit verkligen superduper gott. Jag skulle ge det här i betyg på en skala om det funkade. Mellan 1 till 10 skulle jag ta mig till att säga 9. 10 till och med. Och ja, är ni någon gång sugna på halloumi men ni har ingen stekpanna eller grill, ja, men har ni en brödrost så kan ni då tillaga halloumi. Men vi rekommenderar inte att testa det här, som sagt, eftersom att det blir massa vätska och sånt. Ja, men nu kör vi nästa sak. Och nästa sak vi tänkte testa, vad blir det då, Randorito? En munk! Wow, en sån här sockrig munk. Jag vet inte hur det här kommer gå, men att alltså en munk är ju god. Jag tänker rostad, kanske den blir godare. Jag tänker på sockret. Ja, socker kan bli bränt. Den här är lite stor tyvärr, men jag har ett litet lifehack att visa till er här. Som ni då kan se här nere, så har vi då donat den där. Då tar man tallriken på och bara chilivippen. Så har ni en smal donut. Så vi gör så vi tar och stoppar in den. Nej, pappa. Den är jättesmal. Men det kan bli bra. Kanske. Det där kan bli riktigt bra, nu väntar vi. Det luktar karnival. Ja, donutfabrik luktar det. Det luktar karnivalen. Ja, men så det augustifest. Ja, där de gör donuts i de här husvagnarna. Ja, de har fått färg i alla fall. Nu börjar det lukta bränt. Du får nästan trycka på den, jag håller på att bränns. Åh, oh, nej. Herregud, vilken... Jag vet inte hur man gör. Den. Oh no! Jag tror vi råkar köra den lite länge. Alltså, wow! Ta och spana in den här alltså. Den ryker ju. Den vart ju tjusig. Vad inte säger ni? Inte baksidan. Jo, det vart ju inte bränd, det vart ju... Den ska vara så här, Doris. Så jag tänker att vi gör sån så här. Vi tar och flyttar bort brödrosten lite. Pyttebit till mig. Pyttebit till dig? Ja, jag är inte så förtjust i sånt här. Baksidan vart något bränd, men jag skulle säga... Ja, ja, den vart bränd på baksidan. Men vilken bit vill du ha? Lukttest. Inga konstiga lukter. Det luktar bränt. Det luktar som sagt som Doris, alltså karnival, så här munk. Ja, ser du, ska du köra? Kör. Vad sån krispig yta. Men väldigt mjuk och saggig inuti. Degig. Ja. Det var god. Alltså den var ju inte äcklig, men jag skulle säga att det är inte den godaste ätit i hela mitt liv liksom. Nej. Jag skulle ge den här, funktionsmässigt får den 10, för den gick faktiskt att brödrosta. Men att smakmässigt så är donuten godare så som den är som vanligt, skulle jag säga. Så jag är 5 av 10 i smak. 3 av 10. För du brände den. Ja, nu kör vi nästa smak. Och nästa smak vi tänkte köra, eller smak, nästa grej vi tänkte köra är en sån här calzone-pizza. Och det är ju då, alltså en calzone är ju då en sån här inbakad pizza. Och det, varför vi just tog en calzone och inte en billys var för att, som ni kan se, det här är liksom som en kudde. Och då tänker jag att det borde inte rinna ut, men jag ser ju redan nu att den här får inte plats. Halva får plats. Ska vi göra så att vi delar på mitten då? Ja, du får lägga uppåt igen, annars rinner det ut. Ja, exakt. Mm. Sådär, här har vi då calzonen. Vi stoppar in den där. Varsågod, Doris. Det här kan bli bra alltså. Men medan vi väntar på att den här ska tillagas så har vi sjukt goda nyheter. Och det är nämligen så här att i våran tidigare video som vi då släppte för några dagar sedan, så har vi en tävling. Vi tänker inte riktigt säga vilken tävling det är, men ni har chansen att vinna något riktigt häftigt. Så gå ner i länken högst upp i beskrivningen, gå in och kolla på den videon, och så får vi se om ni kan hitta den där tävlingen och kanske eventuellt till och med vinnaren. Och vara med och tävla. Exakt. Alltså jag får hjärtattack varenda gång alltså. Nej, den vart inte bränd. Den är inte bränd. Insidan, den är varm. Den är varm alltså. Jag tänker jag gör som så här. Vi tar upp den här. Hur pass varm är den? Oha! Den är varm. Den är varm alltså. Satan i gatan vad varm den var. Jävlar. Det var jättevarm. Alltså, ja, det var jättevarm. Jag trodde inte den skulle vara så där varm. Jag brände mig. Men om ni tar och kollar här då. Jag får nästan ta och stäva den lite så att ni kan få se. Alltså den ser ju då ganska så färdig ut skulle jag säga. Och den har alltså fått den... lite mer färg också. Ja, och insidan ser bra ut. Kanske något icke tillagad. Men alltså, de här är ju då redan färdiglagade liksom när man köper dem. De här skulle då bara värmas. Alltså jag känner nu att i mitten här, den känns inte fryst.
Men jag tror inte den är så mega varm i mitten. Ska vi köra Doris? Skål! Vad heter det? Brödrostad... Kalsoner. Kalsonger. Nu kör vi. 1, 2, 3. Mm. Alltså den vart verkligen perfekt. Utsidan vart krispig. Insidan vart värmd. Vi hade nog kunnat köra den en omgång till. Då hade det blivit ännu bättre. Men... jättegod, mega crunchy och ändå så här ostig på insidan. Jag skulle ge det här i betyg 10 och 10. Ja. Både i smak och att det går att brödrosta. Och om ni nu mot förmodan kanske inte lyssnar på oss och ändå ska testa att brödrosta en calzone, tänk då på att ha själva öppningen uppåt så att inte liksom allt sås och sånt rinner ut i själva brödrosten. Och nästa sak vi tänkte köra är kurva. Kurv med bröd, utan kurv. Bröd. Ja. Och det här har jag mega höga förhoppningar på, för det här borde faktiskt funka. Men jag tänker att den här gången så gör vi en liten specialare. Bara stoppa in dem, blir nog inte så bra. Så ta en pinne, Doris. Och så tar vi och trär på pinnen på själva, ja, genom själva korven. Så att här har vi då en korv på pinne. Som man bara tar och stoppar in så här. Och så kör vi. Ooh. Alltså den här brödrosten var verkligen asgrym. Den ser jättedyr ut, men jag tror vi betalade så här typ 125 kronor på Rusta eller någonting för den. Så den var över förväntan, för den har liksom så här som galler här inuti som liksom fälls ihop och pressar mackan. Ja, men alltså någonting med Rusta måste jag säga, de har ju uppgraderat allt liksom. Ja, det är inte längre det här skit i schmäcksakerna. Nej, schmäck som går sönder efter en dag. Nej. Utan då, ja, det tycker jag faktiskt, speciellt deras det här elprodukter, ja, och sånt. Ja, funkar jättebra. Blenders, ja, exakt. Nu känner vi att de börjar se klara ut, så jag trycker upp dem. Oj! Alltså herregud. Det här var långt över förväntan när det talat. Får vi ta och göra sånt så här. Tänker vi fördöra hans ansikte där så vi får fokus. Alltså ta och kolla. Vad fin den vart, alltså herregud. Den vart ju verkligen sjukt bra tillagad. Men jag såg det när jag köpte den här i Rusta att det finns här. Typ det ser liksom ut som en brödrost, för man stoppar in korvbröd och stoppar in korvarna i speciella hål. Ja. Så jag antar att det är liksom härifrån det kommer, den idén. Vad säger du då? Ska vi köra en skål och smaka brödrostad korv? 1, 2, 3. Aj, oh. Varm den jävlar. Riktigt varm. Alltså, den vart ju konstig. Ja. Insidan vart väldigt, väldigt, väldigt soggig. Alltså, jag kan ta och visa er här. Alltså, om vi tar och kollar på insidan där. Ser ni liksom att den liksom inte så här... Du vet, om man steker en korv så blir det lite mer köttigt. Nu vart det mer så här slafsigt. Ja. Så jag skulle nog säga, alltså, funktionsmässigt, ja, det funkar att köra en brödrost med korv. Men att smakmässigt... 2 av 10, alltså det var inte så jättegott. Nej, och så vart den skrynklig som ett russin. Ja, nej, fy bubblan, nu tar vi och struntar i det och går över till nästa sak som är, vad då, Doris? Bacon! Går det att köra bacon? Jag tänker att vi kör samma sätt, vi kör liksom baconen på en pinne, sätter fast den och så kör vi ner varsin bacon. Och jag märkte den värsta grejen här nu när vi har här, och det är här under, man kan tydligen ta ut en sån här liten grej här. Och här är då all vätska som ni då kan se. Vilket är sjukt smidigt, eller talat. Ja, vad tror du om bacon då? Vad säger du då, Dan? Nej, jag tror att det kommer gå. Tror det kan funka? Mm. Jag tror i alla fall att det här kommer gå ganska fort om man jämför mot allting annat. Så där då någonting. Nu har vi stoppat på baconen och det ser ut som små blommor. Det ser riktigt bra ut. Din var lite större, min var lite mindre. Jag stoppar in min här. Vi stoppar in min där och så kör vi ner. Oh! Oh! Herregud! Oh! Jag skulle säga att den vart ju inte knaperstekt. Nej. Men att den ser ju tillagad ut. Akta dig, massa flöt som rinner. Jag kan ta och visa era jordekrigare hur den faktiskt ser ut här. Alltså ta och kolla här. Så där ser då baconen ut. Jag tror den vart... Det luktar bacon. Vad säger du då, Dan? Ska vi ta en liten provsmak, smakprov? Ja, den vart väldigt saggig och väldigt sladdrig. Jag skulle nog säga... Ja, nej, jag vet inte. Ska vi köra? Ja. 1, 2, 3. Campylobacter, here we come! Nej, smakar inte bra. Det var inte gott. Jag kan säga som så här att i betyg, vad säger du i funktion, Doris? Inte alls. Man kan inte brödrosta bacon. Nej. Det var ingen bra idé. Smakmässigt får den 2 av 10, så ja. Det var med andra ord inte gott. Men nu har vi då kommit till själva finalen och det är då det här vi har väntat på. Vi ska då köra en stor, fet, saftig ryggbiff och se helt enkelt vad som händer. Får se, jag tror den är lite för stor att vi måste ta och kapa av den här lilla slatten här bak. Så vi tar och kuttar den här borta. Så där. Den har väldigt mycket fett på sig, väldigt fint marmorerad som man då säger. Och jag personligen tycker bara om, jag tycker om köttsmak. Mm. Så vi kör lite salt på här. Jag ska ta och visa er. Här har vi då själva köttbiten, alltså den ser ju delikat ut. Får se. Du måste hålla för ett hål där. Oj då. Oj.
Oj, oj, det rinner överallt. Nej, det där saltkaret var inte bra. Men det räcker med att salta bara ena sidan, känner jag. Då tar vi då köttbiten här, den är lite saltad bara. Oj, det var så tung att den nästan åkte ner själv. Den här tror jag dock vi kommer få köra väldigt många omgångar. Men jag har stora förhoppningar på den här. Jag har stora förhoppningar, hoppas det funkar alltså. Ja, vad säger du Doris? Alltså jag skulle nog säga att jag personligen föredrar ju mitt kött lite rosa, lite blodigt. Ska vi ta och kolla, den har då kört ungefär 3,5 rond. Och nu ska vi då kolla, jag ser ju redan hur det ser ut. Tryck push it då, Doran Dorito. Push it! Push it! Okej. Okay. Oh. Oj, vad fin. Alltså herregud! Oj. Åh, lukta! Lukta! Smells like flesh. Smells good, grandma. Alltså, ta och spana in hur den ser ut. Ser den inte god ut, eller? Vi körde ungefär 3,5 rond i brödrosten. Och nu är det då dags för det stora, stora smaktestet. Det här är en sån här dyr köttbit, så jag hoppas att det är mört nu. Hur ser insidan ut? Ja, exakt så som jag vill ha. Alltså, det är liksom lite blodigt, men ändå inte så pass rått att det går ifrån tallriken. Så jag ska försöka visa er här. Tar vi den här. Alltså ta och spana in insidan. Hur vacker är inte den här? Alltså kolla. Ser det inte gott ut eller? Vi har en bit där då, Randorito. Ja, jag vill välja en bit. Okej, se vart du vill ha en bit. Där. Där en bit. Där är den nog lite mer well done, för den var lite tunnare där. Jag har en bit här. Brödrostad steak. Brödrostad köttbit. Ryggbiff. Nu kör vi Doran. 1, 2, 3. Alltså herregud, det bara liksom faller sönder i mun. Spottar ut! Varför då? Inte gott. Var det inte gott? Nej. Vad är det för fel på dig människa? Det var ju asgott! Alltså betyg funktionsmässigt 20 av 10. Smakmässigt 100 av 10. Alltså jag skojar inte. Fy bubblan, vad gott det vart alltså. Och liksom det vart såhär, köttet vart saftigt, det vart mört. Du tog det liksom en torr bit, ta en saftig bit. Nej. Betyg, funktionsmässigt funkar det ju. Ja. 100 av 10 är ju funktion. Smakmässigt då? 6 kanske. 6 av 10, jag vet inte, Doris snackar i nattmössan, kära vänner. Men glöm inte bort nu, vi har en tävling i vår tidigare video högst upp i beskrivningen. Och vill ni att vi gör fler så här matlagningsvideos med konstiga saker, så se då till att göra vad då Doris? Batumen upp knäppen! Hej, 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 men kära vänner, det var det då så här gången. Oh, precis som vanligt, tryck på den här vän. Gilla och dina. Det var det då så här gången. Hejdå!